Ja, Fußball ist am Team. In Enzigebiet. Man. How are you doing, mate? Där uppe
Vart är han? Jag tänkte precis spräna igen. Someone drop. No. Someone drop. Okay, someone drop. Don't worry, I'm by myself. Ryske. Vad ska jag trodde på det att vi pratade så mycket? Vem är Victor? Så är jag nu. Jag bara hoppa ovanpå dig. Ska, kan du boost? Kan du boosta mig? Boost? Kan du boost mig? No, no. Kan someone boost mig? Oskar, har du sett, vet du det, när Mattis mus rankar global? Shut up. Terrorists win. Du ska alltid planta för main, för då är det jättelätt att hålla. Alltså, jag ska visa sen. Ja, du har bomb nu. Vi drar B, för där har vi inte varit på ett tag. Jag tänker inte gå först, om någon pushar så. Men jävlar, hade någon kommit där hade jag skjutit dig i nacken, kan jag säga. Åh, jag killstilla. Det är på A. Tack för det, min. Det där är också bra. Åh nej. Kan jag jobba? Ja, men du var nära. Alltså, hade han gått ut hade du prickat. Let's go! Alltså, det är lätt att spåka mitt på den här banan. Du brukar bara kasta över hela jävla huset så kan du pricka inte lätt. Grenade!
Vi sprang förbi en mid. Alla springer på flot. Kan du komma mid? Sa jag att jag skulle komma mid? Han och ser en och sen var han död. Han dödade jag! Yeah. Jag dödade mig gärna. Nej. Här. Det är som anormal, ja. Jag sänkte musen där. Åh, du, där vill jag kniva dig eller bara se mig. Flashar. No, no! Oskar, du har sett... Ja, jag har kört av... Can you hear me, wait, wait, wait? Tre... Nej, jävla många rummen! No, you have some problem with your lungs or something. Ja, bra. A little shit in your mouth. Ja, jag vet. Your vocal cords are fucked up, man. Puberty, man. It's so... He's insulted. I will kill him. If I wish. Nej! Han bara sprang ut med negge, så nu är jag 47 HP. Och här ska du planta, kolla här! Då är det jättelätt att hålla från mig. Nej, jag bara ska hålla mig, för snart springer han in här. Han säger bara. Du kommer få MVP, Oskar. Döda han inte, för du... Ja. Kolla med dina ports, jag tror det. Ja. Nej! Han var, vet du det? Väntrum. Orange! Orange, kan du... Can you repeat what I said? Man är kung för att det är så lätt att smoka mid. Du kan bara springa. I am a little shit. And I'm a stupid Russian kid who get bullied by his own dad. No, okay, now he... Wait, I'm talking to him! It's your turn. I am horrible and I can speak any English. I am Tibor and I live in the Netherlands. Om... Nee, ik weet het niet. Wat is dat er? Galvanistra! Oh ja, Han! 21! Johan Blokkaffel. Men alltså, jag menar inte blå, jag menar han som stod så här. Jaha, vad då? Jag också stod, och så vet du, missar jag ett skott på. Du ligger fan tvåa nu. Hur många gånger har du plantat? Typ två. Ja, du har plantat bra mycket mer än det. Kolla, kolla dina points, och jag har fyra kills med dig. Jag har plantat en eller två gånger, en tror jag. Fuck! In the main! Jag håller på att ta på mig, eller stöp. Charging battery. Hey jongens, hoe gaat het ermee? Oh, very good! Ja. Orange. Man, I'm the hardest guy. Orange!
orange. Vi är inte pistol, men ni har en. Call the fast. Jag vet, jag såg det, jag späckade.
Jag köper bara digel så man kan skita sig med. De har 10 runder till för att komma jämt. Jag tror faktiskt vi kan ta 3 runder. Oskar, kan du komma A? Okej. Okay. Vad är min? Jag kom hit och tar honom. Jag vet. Jag hörde bara en bot och så tänkte jag, han må jag döda. Och sen stod det och sköt såhär, ding, ding, ding. Och sen nej, jag har 2 skott. Gjorde han? En bot! Vad fan, Oskar? Det är inte mitt fel att jag inte digen skjuter där man är. Varför steppar han hela din? Sluta steppa han... Jag tänkte att han hade steppat men han drog bara upp negiven. Spela in på sajt nu! Nej, vad gör han? Han ska inte ducka! Har du? In position. Visst nu kör. Ja, in position. In and out, real quick. Och ska köpa ingenting. Jo, kör. För det gjorde våran teammate. Let's go. Nu går jag av, för nu kommer de gå av. Incendiary out. Grenade out. Det här verkar vara en tebo. Han trodde att hans teammate hade kit, fast ingen av vårt lag hade kit. Jag hade. Ja, du hade och jag hade. Vad gör? Hoppas hon dödar dem. Jag får band. Funkar men ändå bra. Testa den. Ja, men alltså, ett skott i huvudet när du sprayar. Jag använder silvervapnet. Ruscha mid så kan jag flasha. Let's go people. Men jag flashar om mid. Jag är god. Throwing flashbang. Laying down smoke. The bomb and 3 guys dead. Den är bostad, den är bostad. Oskar, eller deffa. 5 kills mer än dig och du ligger över mig. Let's get this done. Vad gör du? Alltså,
alla är lagar. Ja, alla är lagar 20 kills förutom du. Jag har inte. Eller? Ja. Japp, då. Ja, du kommer inte få PK. Du, jag vet inte vart Pac-Man finns. Filmen är... Jag skulle visa Pac-Man. Då står man klickan. Kan inte jag, jag kör E4 åt S. Vad gör C4? Defusing the bomb. Squeaky! Nice work! Jag kommer inte ranka för jag, det här är min första win streak. För vi förlorade den förra. Är det någon som får någon bra dropp då? Och jävlar, jag rankar nästan. För att jag bara...